Tack att du som förtroendevald är med och bygger en kyrka som är ännu tryggare för alla. Alla förtroendevalda i församlingarna och stiften har tillsammans med kyrkans anställda ett ansvar för att vi i församlingarna förbinder oss till ett gott uppförande och till respekt för varandra. Det här betyder att vi gör allt vi kan för att motverka och förhindra alla trakasserier och allt våld, såväl fysiskt, psykiskt, andligt som sexuellt. Här gäller det för oss att vara vaksamma och på vår vakt. Alla slags trakasserier är förbjudna. Det är skäl för oss att känna till lagar och rekommendationer. Vi bör också känna till handlingsplaner och ansvar om missbruk uppdagas. Om oegentligheter upptäcks bör de omedelbart undersökas och vi bör ingripa i missbruk. I den uppgiften behövs vi alla. I kyrkan har vi alltså som mål en nollatolerans mot alla slags trakasserier och dåligt uppförande. Det betyder att ingen ska utsättas för trakasserier eller dåligt uppförande, vare sig det sker med ord eller genom handlingar. En respektfull diskussion och skydd av allas personliga integritet är en förutsättning för tryggare församlingsgemenskaper. Det gäller såväl anställda i församlingarna, församlingsmedlemmar, förtroendevalda som arbetslag. Tack för att du är med och bygger en ännu tryggare kyrka.